Mats heter jag. Vad jobbar du med? Jag jobbar på Södra, med näringspolitik och vattenfrågor. Varför är det så viktigt här på Elmia att vi har med de här näringspolitiska frågorna? Därför att det är ett unikum för Södra som företag och som ekonomisk förening. Det har alltid varit ett varumärke, ett adelsmärke för Södra att jobba med näringspolitik. Och idag så är näringspolitiska frågor handlar väldigt mycket om intrång. Våra medlemmar drabbas av intrång på olika sätt. En annan stor fråga är jakt och vilt. En annan fråga är vatten. Just vattenfrågan är 2009 är det en stor fråga för medlemmarna. Man frågar sig, vad kommer de nya reglerna att innebära när det gäller vattendirektiv och sånt. Därför har vi försökt att symbolisera detta genom att den här dammen och det här vattenfallet. Dels att vi funderar lite, vad kan vi göra faktiskt för att skydda vattnet? För det är väl, det är viktigt också för skogsbruket och för skogsägarna att vi är trovärdiga och rädda om vattnet. Samtidigt måste vi kunna bedriva skogsbruket. Vara duktiga på det. Så det är både och, miljö och produktion ihop. Tack så mycket. Ska vi gå vidare utan någon annan intressant person?